Kära Lena, den här romanen handlar om en 15-årig killes första och avgörande erotiska möte med en 51-årig kvinna. Sen möter han henne två gånger till under allt mer egendomliga former. Det sist är hon död och skriver då ett brev till honom. Det är livsavgörande möten, allt mer uttunnade. Resten finns i boken som heter Liknelseboken. Då faller ju en sten från mitt hjärta. För det är klart, då har jag tänkt, vad gör jag om man säger nej, rör inte min mor. Vad hade du gjort då? Ja, hade jag plan B.